bra med 740. Med båten här så är det bara ett uttag över så är du framme. Ja, det ser grunt ut. Vad tar du med båten? Ja, den ligger som ett strykjärn. Som ett strykjärn? Ja, jag sätter mig utan. Ja, då får du sätta dig i båten och ro över. Ja, det kan jag. Ja, då tar vi bilen. Ja. Är du redo nu då, Zach? Ja då! Klara? Färdiga? Jo! Ja, klockan går! Väldigt knackigt. Med båten här så är det bara ett uttag över så är du framme. Ja. Förlåt, örlägger du här skämtbankar? Ja, du, kolla nu! Jävlar! Ja, jävlar! Ja, kolla! Jag ska spänna, han börjar lösa! Ja, vi kommer vinna, Ville! Ja, vi kommer vinna! Ja, såja! Ja! 36 sekunder! 36 sekunder! Kan vi dra det till? Vi drar det jämnt bara. Släta mot, kör vi. Jaha, vad tror ni nu då? Ja. Oh, jävlar. Det var lite dåligt fäste här som det var. Men vad blir din tid? Min tid blir 37 sekunder. Ja. Med Volvo kommer det vara 3,7 sekunder max. Ja, inte längre tid i alla fall. Det kommer, alltså om han nu kommer och får ett hopp ner där. Det kan bli lite hopp ner. Ja, men då blir det som en studs där innan ju. Som en macka. Ja, det är som när du kastar macka. Den kommer gå som ett strykjärn över. Ja, som en färja. Kommer man bara bröla igenom det. Ja. Innan den har hunnit lämna marken där borta så är den ju i här ju. Mm. Nej, det kommer gå snabbare. Ja, ja. Ja! Bra! Fyra sekunder fick Tore. Jag tycker det var ett strålande insats. Det var strålande insats. Fyra sekunder. Ja. Nästan 3,7 sekunder som vi sa. Men det var ungefär det att han dannade klockan. Ja. Men jag räknade som att han är över där. Ja. Ja. Vägen, men man är ändå 33 sekunder snabbare än Zachs rullning. Snygg matte, snygg matte. Nej, men jag hämtar lite. Alltså Volvo 740, är det 7 cylindrar och 40 kolvar eller vad är det? Nej, det måste jag ner. Aj! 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 Ska vi rejsa eller? Ja, det är kört. Vi blir av med den biljäveln. Men det känns ju som att det är lika bra att göra det redigt. Ja, men då ska det vara fan vara lastsäkert. Jag ska bara tajpa till här. Du löser det? Jag vet inte. Surra fast det redigt. Ja, vänta lite. Vi kanske ska ha spännman också. Ja. Nej, fan tajper bäst, ja. Jävlar vilken grann 500! Oj, nej!
Har du en pallplats över eller? Inte mer. Inte? Jag skulle ju behöva lösa det. Jag har en pall skickad. Ja, det har vi min grej här. Har du plats? Absolut. Har du fått plats med din bil eller? Perfect.